Nej. Fel måste. Lärsta. Haka på innertältet. Jag vet inte. Perilenneband. Det var inte alls för mig. På tältstångens topp. Justera innertältets sträckning med perilennebanden. Som där. Fäst innertältet med markpinnar. Lägg på yttertältet på tältstängerna. Stick ut väven och fäst med linor och markpinnar. Nej, en ägning inte med. Inte jag heller. Jag tror man ska ha... Där är väl de här... stolparna. Var är markpinnar? Det finns inga. De där, har ni inga? De där ska vi sättas ihop. Ja, de där ska sättas ihop. Ska vi göra höga markpinnar? Nej, men spela roll. Jag tror inte att vi blåser iväg. Klart det är. Det är klart att tältet flyger iväg om vi tar någon markpinne. Ja, det var det jag menade. Ja, men det får ju inte rätt att då. Hur får du bara på de där pinnarna? Hur ska man göra? Jag kanske ska ner i marken. Du kunde ju bygga tält, sa du. Ja, men det är inte såna här konstiga. Ska den här ligga det här hållet? Maria och Ida försöker bygga ett väldigt bra tält här. Går det bra, Ida? Det går bra. Så här ska det vara. Ja, men det har jag väl fattat. Men hur ska man sätta ihop pinnarna? Vad tyckte du det ser ut som, Elina? Ingenting, eller? Men hus, Magda, ser ut att vara så negativ. Jag vill även se hur länge det här tar. Maria är lite sur, har PMS idag. Vad gör vi då? Så, då har vi den. Där. Åh! Måste ni, ska ni sätta upp tältet precis här? Den ska vara så här, tror jag. Ja. Alltså, hallå, vi sitter ju här. Men... Maria, går inte björnar i skogen istället? Här har vi den andra. Vi har en träff på en spoiler. Så här ska det vara, titta. Du säger, om ni tar något tältmarkpinne, hur ska det då? Va? Om ni tar något markpinne, hur ska det då det där sitta ihop? Sätt upp den här, Ida. Ingen aning. Okej, vänta. Maria bossar över Ida. Ja. Hela tiden, ja. Stoppa in den här nu. Nu vill hon inte stoppa in den. Du ska vända den där sidan neråt. Ja, men kör på. Det är ni så bra vi är. Titta då. Men dra inte iväg. Men det gör lite PMS som vanligt. Sluta filma nu. Hallå, vad säger du?